Det här är andra delen av den här videon som kom ut för ett år sedan idag. Jag vet inte varför jag inte redigerat del två, men då tänkte jag väl, men det är lite roligt om del två kommer ut ett år senare när det har hänt så himla mycket i Fortnite sen senaste gång, sen del ett. Just nu är det chapter 5 season 2. Då var det den här säsongen, jag kommer inte ihåg. Men det var allt jag hade att säga för det här introt. Hoppas ni tycker om den här del 2 och ni får det så bra och njut av videon och få lite extra nostalgi nu på söndagskvisten. Åh, jävlar vad många fiskeställen de finns. Åh, herregud. Herregud. Tycker vi kan få några vapen från det här, alltså. Ja. Det är typ en person som landar i Lonely Labs. En eller två personer. Jag har två shotgun, så yes! Vi kan få en. Yes! Jo, vill du ha det? Vad vill du ha? Ja, vad? Ja. Jag fick en grön och en blå i huset. Här, ta en shotgun. Åh, vi fick en kista här nere också. Jag droppar hälften åt armat också. Nej. Det ligger där. Vänta, fick du en extra shotgun? Ja, jag fick två stycken. Åh, okej, vi... Nu ser det bra ut igen. Ja, förhoppningsvis. Ja, med vapen ser det ganska bra ut i alla fall. Ja. För mig i alla fall. Jag har blå infantry rifle, grå maven och grön six shooter. Oh. First catch of the match. Fan vad cool. Alla den här videon kommer ju att vara vi som fiskar. Ja. Mer än annat tror jag nästan. Nej, vi måste springa lite. Ja. Jag har inte fått någonting, jag har bara fått fiskar. Ja, samma. Åh! Oh! Yes! Vadå? Ja. Det vill jag gärna fan. Jag vet inte fan, ska man ha infantry rifle ändå? Ja, man, jag kommer använda den som typ A eller tror jag. Ja. Tactical armor eller mechanical archer. Vilken av dem? Jag tror att Tactical armor om du vill ha shotgun och en. Men jag har ju AR, men alltså tactical armor då får du movement och ett decent vapen. Du får ta den andra, jag vill bara ha den här. Ja, vad ska jag droppa då? Jag droppar six shooter. Så ja, det ser väl helt okej bra ut nu alltså. Ja. Vi har ju cirkeln snart. Det är nog inte så många som stressar inget i cirkeln från det här hållet. Oj. Jag skiter det upp, men nej. Ja. Alltså men fan, öppnar en armorchest men inte den andra. Ja. Yeah. Ska jag ta den här eller? Oj, nu råkar jag dansa här. Oj, nu råkar jag dansa igen här. Jag ska öppna kartan här. Ska vi dra typ in i skogen eller något sånt? Ja, det skulle vi kunna göra. Eller vad menar du med in i skogen? Alltså... Vilken skog? Här. Det är eller ja, det är inte så mycket skog, men det är lite skog där. Ja, jo, det ja. Och så... Det är så lite ljud som möjligt. Här nere kanske. Åh, oh, här nere. Ingen ser oss här nere. Jo, det kanske de gjorde. Eller, nej. Inte. Det är ganska öppet. Mm. Så vi tar det lugnt. Inte pusha. Det är lite svårt. Oh. Ja, men det är bra. Nu har vi en snubbe bort från matchen. Jag tänkte fråga efter extra pilar, men sen precis kom han ner och droppade. Ganska ja. Ja, jag fick fullt, så nu droppar det efter mig. Ja, nu droppar jag. Jag springer efter det och hämtar lite. Åh, jag behöver verkligen ha swing sprints nu sista argumenten. Det var skitnice. Åh, jäklar. Wow! Ja, har du skjutit på mig då? Men... Vart då? Macken. Ja. 29 vit, 49 vit. Macken.
Nu är det någon som söker fight här bredvid oss, höger. Jag går in i skogen. Ja. Det här trädet kommer vara 1 HP för jag kommer inte, ja så. Ta Stormark. Ja, oh, de sitter där. Ja, oh, skulle kunna få... Nej, det skulle jag inte ha. Unlocked. Shotguns give siphon on hits against players. Let's go. Vet du hur den funkade första dagen när den kom ut, eller? Nej. Oh, var det där du, eller? Nej, jag är inte här. Nej. Det var någon som hade impulsgranit shit där. Jag har nog bushwarrior, så jag kommer här. Nej, det har jag inte. Ja. Inte den här matchen. Ja. And now we wait. Now we wait. Den där är ju nice. Lovar. Vem är det som har ventilationssystem mitt på gatan? Va? Jaha! Nice. Varför inte? Jag tänkte att marken behövde så här, ja. Refreshas på luft. Ja, exakt. Maskarna behövde lite syre. Ja, exakt. Åh, vänta. Om han står still, då kommer jag skjuta. Vart? Där. Ja, de är fighter. Ja! Ja! Kolla, där exakt vad jag behövde. Åh! Det är exakt vad jag behövde. Yes! Oh my god, det här är... literally en gruva. Ja. Fast ingen gruva, men ja. Nej, men det är guldhörn. Ja. Ja, de rebootar. Jag får den där, jag orkar inte. Jag behöver ingen. Yes! Äntligen, nu har jag lite guld. Då är det någon som tar dem, eller? Försöker vi. Kom inte för. Mm. Vi tar han som sitter här. 37, 62. 37 nice. Bit. Dock. Oh, nice. Jävlar. Här bakom. Ja, precis bakom oss. Nej. Så är jag. Det är lite svårt att inte byta loot, men det är... Ja, jag skippade en hammare där. Ja. Och typ legendary vapen. Men ta en hammare, du får använda movement. Oh! Ja. Det kunde du... Fast nej, jag har pillboy, så det vet jag. Ja. Åh, oh, vilken... Åh, oh, nej! Mm. Det var skippat. Oh! Det är bara skippat. Ja, men jag vill använda... Den kan jag sitta. Den kan jag sitta. Och den där vill jag ha. Åh, vänta. Nej, jag har slurfish. Eller shieldfish. Hur många teams är det då? 4? En solo. Bara det trots. Kanske jag då. Nej, liksom. Antagligen 34. Fast vi behöver inte fortsätta. Nej. Eller, jo, jag prickade han 40, men jag tror han blev lite skrämd nu. Ja, folk, person... Ja, de sitter ju vid tornet borta. Okej. Okay. Där borta tror jag folk. Ja. Nu händer det mycket saker nu. Ja. Vänta, över oss? Nej, va? Nej, jag vet inte vad som händer. Nej. Det sitter en där, va? Där! Ja, ah, okej. Okay. Ja, nej, han börjar hamna. Det är bra att de använder den här. Jag vill inte ha dem på mig för sen. Jag tar en 80. En 19. Han som, jag tror han där. Ja, fast han sticker igen. Snart får det. Det här är jävligt smart att vara. Det är vi och 3 shots. Ja, okej, okay. Ja, men då avvittar vi kom. Ja. Vi försöker third party liksom. Ja. Åh gud vad de här kommer vara låga när de kommer ut sen. Ja. Vad de borde komma nu. Typ.
Dadan. Åh, vilket skott! Vänta, det är vi och två. Oj, oj, oj. Det är vi och du. Kom snabbt. Vart fan är han? Nu vill vi inte bli för... Nej, men vi går tillsammans. Jag har ingen... Vart skulle de vara? Här! De är här, de är inne. Ja, de kom från stormen. En cracked. Åh nej. Jag har fisk. De vet inte det. Den är i stormen. Jag är inte... Jag... Fan! Kom igen nu, Agge. Jag tror han har slösat slut på sina de där. Nej! Åh! Vi skulle suttit i busken tror jag och tagit dem när de kom in från stormen. Åh nej. De hade inte mycket HP, jag kollar på. Nej, jag kan inte se. Nej, jo. En hade 123. Åh, då hade man... Åh. Fan. Ja, det är bra spelat, bra spelat. Det är bra. fy hela friden. Vad är det, fjärde matchen? Ja. Hur många matcher gav vi oss? 10. 10, okej. Vi har några matcher kvar. Vi har hälften. Men nu har vi en annan taktik faktiskt. Vi har en lite halvt camping men lite så här skjuta, tagga folk. Och sen måste man vänta ut dem istället för att pusha. Ja, jag tror det var fel att vi gjorde. Vi pushade, vi borde väntat. Ja. Hur många fishing spots är det här nu då? Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay. 13 eller 14 tror jag. Stabilt. Åh, pistol direkt. En shotgun här. Åh, oh, heavy. Fick du också, eller fick du en heavy? Heavy. Åh, oh, vänta, vi skulle kunna ha jätteturen nere och få två sister här nere. Yes! Jag fick thunder, jag fick thunder. Och en SMG, let's go. Nice. Jag har stackat nu typ. Jag behöver inte ens fiska. Jag är inte stackat. Och jäklar många shields fiskar på här då. Ja. Jag fiskade lite då. Äntligen fick jag en. Jag slösade 1000 guld. Men det är lugnt. Yes! Yes! Den ska jag plocka upp snart. Jag ska bara fiska lite mer. Åh, du fick... Va? Åh! Nej! Ja, men jag du vill väl ha? Jag slösade 1000 guld på att få den. Och så fick du den. Det är fan exakt samma sak som hände förra gamen. Du slösade 1000, jag fick den på första tiden. Åh, jag fick... Nej, jag slösade inte 1000, jag slösade 4000. Åh, fy i hela filmen. Men försök få Sorg Sprints och sen plocka upp den. Ja. För den är jätte-OP om du vet hur man använder den. Hur har de gjort ditt ansikte egentligen? Va? Det var en det är en kråka här som sitter och väntar på att jag går sen. Va? Oj, nej, jag råkar skjuta han! Ja. Mm. Hur råkar man skjuta? Yeah. En kråka. Ja. Jag har typ människor precis här. Den där. Ja. Fadderpam! Just, vi kör bildmål. Knocken! Fast jag är ett HP. Så. Han andra okay, sög. Ja, jag tror det var bottar. Men jag blev ett HP för han använde hammare på mig.
Han smashar mig så att säga. Åh, vänta! Ja. Vi har ganska skitig loot, så det där var nog bra. Jag tog... varje gång jag får en kill med gröna eller gråa vapen. Mm. Så healar jag. Nice. Sorry, Springs, men jag har ingen sån där båge, helsike. Man ska alltid plocka upp en sån. De är för bra. Ska vi sticka tillbaka? Jag har en shag cannon. Ska vi sticka tillbaka? Jag kan sticka tillbaka. Du kan har du så att du kan droppa då? Eller vad ska du droppa då? Fan. Jag droppar min vanliga båge. Okej. Jag gör så. Jag tar båten. Får jag skjuts om? Ja, visst. Okej, visst. Ja, annars skulle jag åka själv för det. Ja, och sen när vi kommer dit och du plockar upp den, visst vet du hur man gör. Börja springa, eller skjuta den rakt ner i marken och sen börjar du springa och hoppa med sorry sprints direkt. Ska vi inte ta den här tillbaka? Men om du gör så här. Så flyger vi typ hela vägen. Fast jag flög ganska rakt upp i luften för jag hann inte... Ja. Men när man lär sig hur man gör det helt korrekt så flyger man en bit. Ja. Oh shit, stormen! Hade du köken om du skulle vilja... Ja. Och sen skjuter vi iväg oss. Jag ska sticka upp på berget och skjuta iväg mig. Åh, vad risigt. Okej. Wiii! Jäklar! Vad? Vadå? Åh, vad långt du flög alltså. Jaha. Okej, storm verkar bra. Ja, jag är jättedöjd. Ja, nu skjuter folk på mig. Och han flyger iväg och... Han är 20 taggade. Thunderpump! Nej! Jag träffade men han dog inte. Ja, jag flög iväg skitlångt, men... Nej! Varför bygger den inte ordentligt? Yes! Åh! Snyggt! Bra, tack! Ja, du är i kyrkan, eller? Ja. Åh, jag vill ha den där crownen, men... Ett liv är kanske viktigare. Fast att jag kanske hinner ta båda. Ja, du hinner ta båda. Oh, yes sir. Oh shit, jag flög för långt. Åh, vänta, medkit. Åh, den här gubben var ju stökad. Vill du ha en hammare eller? Nej, vänta, den här är mycket snabbare förresten. Nice. Har du använt alla dina augments? Ja. När jag hoppar upp i luften så laggar det för mig. Med soaring speed. Det känns som jag har soaring sprints hela tiden nu. Ja, konstigt. Vänta, kolla på mig. Ja. Har jag soaring sprints för dig hela tiden? Nej. Har jag inte? Vänta. Nej. Okej, nu är det över. Vilken? Nej, det kom folk! Åh, shit. Åka, ensam. Alright. Ja. Det behöver vi inte ha här. Nej. En crack. Åh, fast jag är ett uppe.
Nej, han har... Han har... What the hell? What? Han bara, låt mig skjuta igenom väggen. Jag ska bara, hejdå! Carry oss nu. Carry mig nu menar jag. Nej, åh, kom igen nu. De kommer sticka efter dig. De kommer sitta efter dig som på fästingar. Nu. Ja, inte som den matchen där Erik giftade lite för många subs. Nej, kanske inte, men... De men... följde mig lite... Vad? Vad hände där? Ja... Hej? De är PC-spelare. Ja. Ja... Vad gör de i våra lobbys alltså? Mm. Ja, det var aim assist. Det var bara därför. De kanske använde rocket launcher, men aim assist. Kom igen, nu dör de här jävla PS4-spelarna. Är det här den sjätte eller femte matchen? Det här är väl femte. Ja, det är femte. Ska vi byta till att det bara kan vara fem matcher? Ja, visst. Jag bara ställer sig och börjar fiska igen. Yippie. Ja. Finns det så? Åh, oh, vi i hela fan! Nej, vi sticker direkt, eller? Ja, när det är en minut kvar, vi fiskar lite grann, sen får vi fan sticka direkt. Ja, men hur, har du fiskat? Ja, här det varit. Nej, har du fiskat på den, eller? Här nere finns det ett. Ja, oh, visst. Nej. Eller ska vi? Åh! Oh! Åh, oh, det var inte bästa vakt. Eller, Det här går så smutt, alltså. Jag tar på det. Ja. Även om det betyder säkert bra, för det här går jättebra, eller hur? Mm. Det går som, alltså, klint. Det går okej. Okay. Åh, det är folk här, what? Åh, det är en person precis här. Typ. Här, här! Jaha, men what? Jag har skiten. Vad gör de här? Jag behöver gå in i storm, i cirkeln. Ja, men, ja. Nu kommer jag dö här. Nej. Tror han har stuckit? Jag vill använda launchpadden här. Handtaggar 55. Pepparkakan. Pepparkakan. Ett annat julskin här. Ja, de stack för de orkar inte ta fight i stormen. Jag kommer inte åka efter dem. Jag var tvungen att åka efter dem. Det är skitmånga personer här. Jag har inte tagit launchpadden än. Det är fan. Nej, kom igen, fan. Inte så här match igen. Ja, alla från den här halvan är ju här nu i storm, eller cirkeln. Aha. Det var så för mig, för, eller i alla fall, när jag började köra Fortnite, season 4, köpte det på PS4. Alltså, det enda jag gjorde det var att farma, men jag byggde aldrig. Jag farmade, men jag byggde aldrig. Nej. Det är som man vinner. Ja. Nu är jag sista reroll, vad får jag? Mechanical Archer eller Demolition Muntition? Jag kan inte använda någon av dem. Oh shit, människa precis här. Jag kan använda den här för rotate. Han har crackat, crackat! Nice! Ska vi pusha eller? Ja. Har du också droppat på? Ja, jag tog den nu, men jag kommer bara använda den för rotate. Ja. Han är... Jag skjuter på hans box. Jag kommer komma in i hans box. Jag är på hans träffning. Jaha. Nu står man här. Cracked. Död. Snyggt. Snyggt där. Och hade han mycket... Jag behöver... Kör, eller? Och... Eller? Gas splash! Eller har du splash? Åh! Oh. Så, tack. Sorry, sprints! Jag tar den. Easy. Åh, oh, nice. Du borde klara. Nej, va? Bara. Okej. Åh! Du hade bara lite tur med sorry, sprints, eller? Mm. Jag märker till dig, om du behöver. Ja, hila med fisk. Den var inte ens, jag var inte ens inne till den.
Ah, okej. Okay. Nu har jag inga pilar kvar, så nu kan jag inte rotita. Jag har inte heller några pilar kvar. Två skott. Det är folk här, vi skulle kunna full party om du vill. Jag behöver verkligen loot, alltså. Han är på mig. Han tar ju 48, cracked. Jag har ingen bygg, jo det hade jag. Åh vänta. Jag hammar så jag kan komma typ till dig. Vi tycker jag använder hammare för moment. Ja, ja. Han taggade 32, han är så jävla låg där borta alltså. Vart är han, vart är han? Han stack. Oh, bakom oss, bakom oss. Åh, oh, ser du looten där uppe eller? Åh, fy. Ja. Nu måste vi ta det lugnt. Nu måste vi ta det lugnt här. Ja. In i busken. Ja, jag vill sticka tillbaka dit. Jag måste sticka och kolla om det finns loot där. Mm. Eller om det finns material. Ja, det borde finnas. Åh, satan. Ja. Oh. Träffar den där? Nej. Nej, så är inte snära. Åh, oh, ja, det var så skitmånga pilar. Jag plockar upp tillbaka upp min pilbåge. Åh, oh, gud. Ja, max är pilar. Alltså. Nice. Behöver du eller? Ja, oh, jag har två. Åh, oh, oh, barn tröst. Jag måste plocka upp. Nej, det är någon som har en sån där jävel nu. Ja, men då dödar man. 35. Om vi börjar skjuta på den, då kommer han få panik och använda den. Och då kan vi bara börja spraya sönder den. I luften. Det är två pers. Åh. Han är... Åh, shit. Han vet att jag är... Jag vet inte så smart. Ja, men han sticker. Inte för dig. Han sticker in. 71, correct. Han är död. Åh, vänta! Jag har en miffig hammare! Han har en miffig pistol som jag inte får plocka upp. Åh! Fuck. Han hade pilar, kan jag säga. Han hade material, kan jag säga också. Åh, oh, det här är gillig. Eller jag behöver mest, men... Okej. Okay. Okej. Okay. Där flyttes till. Okej, okej. Okej, in i bushen, in i bushen. Ja, den är inte cirkeln. Oh, okej, okay, vi sätter oss här och chillar. Ja, det är många här nu. Ja. Vi kan täppa lite för folk så att säga. Där. 32, 64, correct? Det är folk typ south east också. Han är cracked där. De, ja, de ser ja. Oss i busken. Okay. Ja, vi kanske ska sticka, eller? En taggat 47. Alltså, de... Ja, jag måste... jag vill typ sticka. Ja. Ja. Ja, nu vet vi var de är. Nej, alltså hjälp mig alltså. Ja, vi är inte nära varandra nu tror jag inte. Nej, de sitter där. Ja, jag behöver hila lite grann. Mm. Ja, står still. Åh, oh, det finns ju skitmycket loot. Okej, det var inte alls så mycket. Sitter de där inne eller? Mm. Där sitter folk. Jag ska inte skjuta nu för att jag är inte safe någonstans här nu. Vänta, i den där busken? Ja, exakt. Kan du skjuta in en shockwave-skott? Jag hoppas inte träffa dem nu. Ja. Han är crackad, han som använder den är crackad. Ja, stormen. Ja, okej, det var inget. Vi checkar. En, ja. En är cracked! En är 57!
Wow, vit. Åh, borde vi pusha eller ska vi ta det lugnt? Vi borde ta det lugnt egentligen. Vi tar det lugnt. Vi har tagit bort alla doms healing just nu. Och jag tror de är jättenära ett annat lag. Mm. Vi vill sätta oss här. Och jag har Bush Warrior också. Åh. Oh. Okej. Okay. Okej, okay, det här än så länge går det bra. Ja. Ja, här bak kommer folk. Inte skjuta än så länge, för de kommer försöka... Nej, de kommer nej, de kommer sitta där tills stormen kommer och sen kommer de närspåda, tror jag. Mm. Jag har den bakom. Nej, de tror jag... Ja. Är vi markade? Nej. Eller har ja, de flyger här, kanske. Över oss. Ja. Eller, ska vi skjuta på... Nej. Nej. Om de inte kommer precis här, vi kan spamma. Typ här. Han är ett hopp, åh! Han är på riktigt ett hopp, ja. Och vänta, han är i luften nu, så... Vart är han? Exakt. Han sitter där. Åh, om han inte hade haft den där så hade han dött. Jag krökade, taggade typ 130, tror jag. Eller 140. Ja, de fight. De fightar nu. Okej, det är bra. De använder sina, som där. Det är bra. Ja, det är bra. Vi vill inte ha att göra med anime. Ja, oh, sitter precis här. Och de vet, ja. Vi har markat över han och Jim. 30, han är vit, han är dubbelvit alltså. Snyggt. Akta, du sitter fortfarande folk där uppe. Jäkla skit. Finishar du? Nej. Jag tror de vet om att vi sitter där. Jag tror en av dem är Excalibur, right? Så var redo på att sticka ut i busken. Eller okej, du är inte så här. Nej. Åh, oh, stormen kommer nu. Han sitter där, han siktar på dig. Ja, där sitter folk, ja. Nej, jag råkar gå ut, oj. Aj, vad är det här för svett? Jag måste röra på mig. Kom till mig, de vet inte att jag är här, tror jag inte. Han sitter fortfarande här. Åh, va? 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 Bygga in oss här. Låter som en bra plan. Fast jag följde inte den planen så jättemycket. Tänk om det här är deras buildings liksom. Alltså. Ja. Ja, oh, det sitter på där. Okej. Okay. Fan vad den här Stormark hjälper oss. Ja. Vi kan ju skjuta ut dem i stormen med bågen. Nej, jag behöver heala. Jäklar. Behöver extra pilar eller? Jag har inga healing. Jag har medkit, men det hjälper inte dig jättemycket. Nej. Vill du ta det bara för att, eller? Jag kan ta ett, eller har du ett medkit, eller har du två medkit? Jag har tre. Okej, okay, då kan jag gärna bära ett bara för att. Okay. Jag var tvungen att bygga. Det kanske var fel val. Åh, oh, vänta, vi sitter fast här. De kommer kunna spraya oss nu. Vänta, vi går ut här. Ah, okej. Okay. Oh shit! Oh my god! Nej! Kom igen nu, Ayton. Ha high ground nu. Det där är bra ställe. Kanske. Okej, okay, yes, Jan. Ska jag hamra upp och försöka ta ut dem, eller? Jag måste. Nu händer saker här alltså. Ja, nu händer det verkligen saker. Men det är bra. Det är bra.
Du har material. Du har 2000. Ja. Nej! Nej, han är level 572! What the hell? Vad är det här för snubbe? Berätta att du inte har ett liv utan att berätta att du inte har ett liv. Alltså, ja. Va? Va? Tiden på videon kommer inte svara. Vi försöker landa på en ö och vinna. Eller vi låter bara en ö och vinna. Det kommer vara en level 572 ja. Det förstör våra challenge. Åh. Oh. Wow. Aj, fy fan. Åh. Oh. Det var det. Vi ändrade till 5 matcher för det är fan inte kul att köra 10 för vi... Åh. Oh. Nej, det är bra. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Fan. Kolla. Vill du säga något, Arjan? Bra spelat och hoppa, gå in och subscriba till Love och join hans Discord. Ja, det är perfekt. Alla länkar finns i beskrivningen. Så på vänstra sidan av skärmen så är det en spellista om alla Fortnite-videos. Och på höger sida så är det en video som du kanske gillar. Så ha det så himla bra allihopa och glöm